Hallå, ny vecka. Hoppas du har det bra. Våren är på gång. Jag tänkte ta en tagning på kriminalitetens historik fram till idag. Varför det? Jo, jag har gått och funderat mycket och vi samtalat i helgen här med gamla kollegor om hur utvecklingen har sett ut. Och vi som växte upp på 60-70-talet har en rätt bra koll på det här. Speciellt som vi har mött det här och sett det växa. Jag själv skrev debattartiklar redan i Expressen, alltså insändarartiklar, om kriminaliteten och varnade för det här. Och det är fler politiker som har varnat för det här och man har även i nutid gjort avbön, men ingenting nytt händer. Men jag tänkte göra en liten historisk vandring i egna skor så att du får en bild av både vad jag har sett och hört och upplevt. Och även hur det har sett ut med utvecklingen för att förstå att ingenstans på vägen har man stoppat det här. Och ja, Petra Lund, om vi börjar nutid då, så rikspolischefen, den nya, hon sitter ju och är stolt över att man har gripit 30 personer för att man har ju fått en ny avlyssningslag. 30 personer. Och vi hade ju förra veckan så var man ju ute med att det finns totalt i gängen 62 000 personer. Där man säger att ledarskiktet är 2 000 människor och sen så är det ja, 14 000 totalt där och 48 000 i de underliggande leden som är ändå knutna på något vis. Det här har ju mött ett enormt motstånd förstås där framförallt Aftonbladet och andra Expo förstås gör ett motstånd mot det här. För det krossar ju deras verklighetsbild. De ska ju kunna hålla fast vid att det är högerextremas fel allting här i världen. Men man gör ju, det är ju så här det är, för att samma krafter media alltså som har varit medskyldiga till att det här kunnat växa under den där stenen som Magdalena Andersson lovar lyfta på, är också naturligtvis nu försöker slå ifrån sig och hitta andra verkligheter. För att det här sabbar ju deras verklighetsbild. Ja, jag med flera växte ju upp i en tid när det inte var våld, alltså det var nyhetstorka på somrarna. Det var så här, när man läste Expressen brukade farsan köpa, så var det alltid någon sån här artiklar om sol och bad och lite så där gosimossigt. Och så blev man jätteglad som journalist om det hände ett mord under en sommar. Ett. Det var inga skjutningar varje dag, inga sprängdåd. Det fanns inte överhuvudtaget. Och de stjärnor på den kriminella himlen som man minns var ju Clark Olofsson, bankrån och annat. Och det gjordes ju film på honom. Vi hade Svartenbrandt och Lars-Inge Svartenbrandt som också var bankrånare och allt annat. Det hände inte så mycket mer än att det var så. Det fanns ett och annat mord och speciellt när det var någon ung flicka som försvann något år så var det ju rubriker i veckor efter det här. För det hände inget annat utan det var det här som var fokus. Och så fanns det ett krig mellan Hells Angels och Bandidos och det var ju sånt som media naturligtvis kunde rapportera om. Det var fortfarande inte sprängningar varje dag utan de gav sig på varandra i mer då och då attacker. Och det här var ju saker som hamnat i skuggan idag, rapporterar man och erkänner själv, där, när man är nutid. Det finns fortfarande tvister med de här gängen uppenbarligen, men det är ingenting vi läser om, för det är inte intressant. För de sticker inte ut, de kör inte på ett sätt som de här nya kriminella har. Slutet på 70-talet från Montenegro så kom Jugoslavmaffian och där hade vi Dragan Joksovic i täten. Han blev ju den 2 meter långa mannen som bland annat var superadvisor på inneklubben Alexandra. Och jag hade mycket kontakt med Jokso och lärde känna honom och jag har påstått att jag är en av de få där han har faktiskt har suttit och gråtit inför mig. Vi byggde väl upp en relation i samtal. Vi var ju på två sidor av lagen kan man säga och han körde sitt race och alla visste vad han gjorde. Men det jag lärde känna och kunde bevisa på den tiden var också att den här stora mannen hade ju en liten kille där inne, vilket jag upptäckte sen när jag coachat kriminella på Hall, Kumla och andra. Det bor alltid en liten rädd pojke där inne.
Och så bygger man gärna upp sitt rykte på lögner. Och han åkte alltid till Montenegro, tillbaka till Montenegro på tal om att ha flytt från Montenegro. För han berättade ju att polisen var ju så tuff mot de kriminella i Montenegro så att det var bättre att komma till Sverige. För där kunde man ju så att säga begå brott utan att det hände speciellt mycket. Och den här flatheten pratade han redan om på 80-talet, skillnaden mellan montenegroansk polis och svensk polis på 80-talet. Men han åkte på semester till Montenegro varje sommar och sen så kom han alltid hem med en guldmedalj för då hade han vunnit montenegroanska mästerskapen. Varje sommar hade han vunnit i boxning. Och vi anade ju någonstans, eller alla fattade ju någonstans att han säkerligen hade tryckt upp den där själv hos någon guldsmed, någon medalj. Det fanns ju inga kvitton på att han verkligen hade gjort det här. Och han uppdagades ofta med andra saker också. Jag vet på Alexandra bland annat så snodde han plånböcker från fulla människor. Alltså snatteri, så här ficktjuveri. Det slutade ändå med att han tog en plånbok från fel kille. Det var faktiskt en polis från Europol, eller Interpol som det hette på den tiden. Som var kampsportsexpert också och blixtsnabbt grep tag i, när han kände handen i fickan, grep tag i också och fällde honom. Och det här var ju en stor skam. Så Jokso, han var på semester här, den här Interpol-killen med sin fru. Så det var en liten debatt om, för Jokso var ju livrädd att han skulle kontakta polisen. Men han hade en annan plan. Han sa det, han var britt den här mannen. Att, ja men vad fan, om du ordnar en limousin åt oss och sen så fixar du rum på värsta lyxhotellet, värsta sviten här i Stockholm, så skiter vi det här. Och Jokso var tvungen att ordna det för att bli av med problemet. Så att det hände mycket sådana intressanta saker. En annan karaktär jag lärde känna var Danny Fitzpatrick, och innan han startade Brödraskapet ungefär 1990-91 så hade han en bilrekonfirma och var kampsportskille. Det var så jag lärde känna honom. Så att jag kände Danny mycket, mycket väl. Och han var väl, Danny var en kille man gillade, men han var också en sån där mycket uppbröstande men ganska feg i situationer som var lite tuffare. Man kunde se att han blev lätt rädd. Men båda de här gossarna blev ju sen avrättade samma år faktiskt, 1998. Och det var väl ju också på vintern, februari för mig, av en finsk torped. De hade ju, alltså juggarna hade ju då krig om två konstellationer om importen och smugglingen av cigaretter till Sverige. Och då började man avliva varandra, så det var en del skjutningar då. Juggar till juggar. Men de hade en mentalitet. De hade en respekt för människor. Och det var inte det här hejdlösa att vi ska döda hela din familj och spränga allt. Utan det var, man inriktade sig på varandra och inte på varandras familjer. För där fanns det faktiskt en heder i det. Ja, det är mycket nu. Men sen på 90-talet in på 2000-talet så innebar det ju då en uppbyggnad import från Mellanöstern, och det var ju framförallt Turkiet och Syrien. Fanns Libanon också på 80-talet i och med kriget, så kom det in. Jag träffade den första klanen, men det var en schysst klan på 80-talet från Libanon. Där de faktiskt hjälpte varandra med bostäder och lån och allt annat. Och det var faktiskt en del av de killarna, jag jobbade faktiskt ihop med en av killarna i klanen och han var skitbra. Alltså, och han berättade, jag lärde känna liksom hur de funkade. Men där var det inte så mycket det här med kriminalitet. Men från Syrien så ner till Södertälje, som tog emot otroligt mycket folk, blev ju de här Södertälje-nätverken. Och det var ju syrianska medlemmar som spred skräck. Och där växte ju den importen upp. Vi hade ju också den ryska maffian, vet jag, fanns här i Sverige redan på 90-talet. Och de agerar ju fortfarande, men där handlar det ju mer om att de är undercover. De håller inte på med skjutningar, de håller på bakom med ställder och bilar och jag vet inte, allt möjligt. Men min mamma som var neralkad, hon lyckades träffa en av de som var i ledningen här, förstod jag, Juri. Juri lurade av henne 70 000 kronor, tog hon lån på.
för att han skulle köpa en lastbil till sin verksamhet. Och jag blev ju pissed off, så jag tog med en av mina kollegor och så besökte vi Juri på hans kontor och såg till att han betalade tillbaka de här pengarna. Det intressanta var att jag blev uppringd dagen efter av Solna polisen som egentligen inte ville något annat än att deras ryska maffians revisor hade ringt och varit rädd. Han sa det, vad fan gjorde ni där nere som gjorde att ni skrämde upp dem? De är livsfarliga, det är de värsta typerna liksom. Väntar du inte någon flashback? Och jag sa nej, jag tror inte de kommer tillbaka, utan jag märkte redan då att var man tuff och tuffare än dem, och så handlar det om ett våldskapital som överlägset deras gjorde att de inte hämnades tillbaka. Så det fanns också någon form av respekt, och det kunde jag känna efter det mötet när vi återtog pengarna. Inte helt lagligt då, men det är preskriberat. Ja, och sen så från 2010 så har det varit öppna gränser, ja, och hela världens kriminalitet har ju ramlat in. Och man sa sig fly från inbördeskrig bland annat. Och det här har ju varit en klassiker i svensk historik, kriminalhistorik och flyktinghistorik. Det vill säga man åker tillbaka på semester till länder man har flytt ifrån. Och sen så skyller man naturligtvis på hela samhället när ens barn blir kriminella. Så här, föräldraansvaret, det togs ju bort helt, i alla fall vad det gäller vissa grupper. Alla andra fattar ju att vi har ett ansvar för våra barn. Så har det alltid varit, så det har jag växt upp med. Men numera så ryker lärare och andra som försöker sätta gränser för att man ska dalta och dutta. Så att det här har ju pågått jättelänge. Ja, och sen så finns det ju statistik förstås som man kan följa. Men det här har man ju förnekat så mycket som möjligt. Jag kommer ihåg, om det var Aftonbladet eller DN kanske det var, så här, 6 svenskar våldtog kvinnor på Finland, Sverige. Och så visade det sig att ingen av dem var ju svensk. Men det är så här man har hållit på senaste kanske 15 åren. Innan det så var man lite mer hederlig i det här. Men Affes blogg, kriminalblogg, han la ju upp 2018 att antalet våldtäkter hade ökat från 1975 till 2018 med 1666% när han gick igenom all statistik. Och Sverige har ju legat etta i Europa, och det är offentlig statistik vad det handlar om våldtäkter per capita. Och där har ju förnekan fortsatt varit enorm från media. Och så har vi ju naturligtvis i skjutningar länge varit nordiska mästare, och just den här statistiken man la upp liksom, Sverige versus resten av jorden, liksom Norden 2022, det var ju så här, ja, sa ju en hel del. Och man fortsätter då att påtalar man det här och det är helt uppenbart, så leker man kejsarens nya kläder. Kejsaren är ju naken, men alla leker att han är påklädd. Och det här är ju nya rekord varje år, och sen så när skjutningarna har ökat varje år så blev man lite glad att det hade kanske minskat en liten period, men då hade just det bombdåden fördubblats. Så att det är så här, man ersätter modus från det ena till det andra, så blir oskyldiga drabbade i ännu högre grad. Och så har vi givetvis fått en dödspatrull på tal om föräldrar som låtit samhället få ta ansvar för deras barn när de har kommit hit, när de lekt flykt från inbördeskrig. Dödspatrullen har ju varit, kör mycket knark för att inte känna någonting, tramadol och allt annat. Så att det är så här, ja, men vi öser i oss piller och mediciner och knarkar, så känner vi ingenting, och sen så i det ruset så kan vi göra vad som helst utan dåligt samvete. Och så har vi givetvis fått in foxtrott också. Ja, men det är väl fint, va? Foxtrott är ju så här fantastiskt fina grejer. Och sen har ju liksom blivit de här konflikterna, Dalen-nätverket mot foxtrott. Och det är också så här, hade vi inte haft gränslöshet så hade vi naturligtvis inte haft de här konflikterna på våran mark. Men vi ser ju liksom, ja, och som någon sa, varför lyckas inte svenskar samlas i en manifestation eller demonstration när till exempel senast i Malmö var det tusentals här mot kriget i, eller stötta Palestina demonstration. Hur enkelt som helst. Ja, och sen så är det ju det här intressanta att vi har haft den här importen, men sen har vi exporten. Då har vi ligaledare som har flytt utomlands. Och sen sitter de och fjärrstyr kriminaliteten här i Sverige. Den är väl härlig, va? Och nästa export vi har är ju ungefär
1000 stycken gängkriminella svenskar. För det är ju det här epitetet man använt svenskar även på IS-terrorister, att det är IS-svenskar. Så att media är högst medskyldig till den här utvecklingen. Alltså hur man mörkat. När man någon gång kommer de få stå till svars före eller efter döden. Det är ju bara så. Karma is a bitch. Man kan inte göra så här och tro att man kommer undan. Ja, och sen så får vi rapport nu att importen alltså in till EU fortsätter. Och nu har det ju så sexdubblats. Visst är det fint va? Det är jättehärligt. Och tittar vi på politikerröster så har vi haft Thomas Tobé som har pratat om det här med invandring och gängbrottslighet. Och sen får vi inte glömma, och det här är så intressant, när sossarna gjorde sin totala avbön här och erkände att det inte hade gått så bra. Och sen gör man fortfarande ingenting. För du kan fortfarande inte, trots att sossar och Thomas Tobé och andra politiker har erkänt liksom att migrationen har havererat, så får man fortfarande inte prata om kopplingen däremellan. Utan vi ska fortsätta leka kejsarens nya kläder. Annars så kommer Expo jaga dig. Och sen kommer näthatsgranskan och anklaga dig för hets mot folkgrupp. Så jag vet inte om de behöver spränga kärnvapen i Stockholm och Göteborg. Innan folk fattar att ja, det kanske är lite illa nu. Så här ser det ju ut, och vi kommer ju inte runt problemet, för att den här lilla snabbdragningen på hur det har liksom utvecklats den här kriminaliteten och hur siffrorna skriker. Jag menar kopplingen mellan siffror, årtal och statistik, alltså det talar ju sitt eget språk. Det finns ju liksom ingen tvekan om varför det har blivit på det här viset. Parallellt med politikernas erkännanden och medians mörkande. Och det finns ju bara vägar ut ur det här som handlar om att man behöver ha svexit för det första. Och det är EU-val nu 9 juni. Och svexit för att EU leker ju att man klarar inte av gränskontroller. De är medskyldiga, för det här är bara ett global samverkan av att ösa in människor. Och just det, om att det är 6 gånger mer just nu som väller in typ i Italien och Spanien och så här, så vet man att gränserna är öppna och man struntar fullkomligt i gränskontroller. Och sen är det ju självklart att lösningen på den importerade kriminaliteten är en export, inte en frivillig export där de kan åka till solkusten och fortsätta begå brott eller fjärrstyra kriminalitet i Sverige, utan man behöver ta alla de här klanerna. Jag menar, Mats Löfving, den avlidne polischefen, erkände ju 40 klaner och så fick han hellfire för det. Och det är alltid vänstern är hellfire om du försöker erkänna sanningen. Så Aftonslasket och Expo är experter på att liksom leda den här förnekan. Istället för att inse att det man har tagit in, det man har misslyckats med och man har faktiskt erkänt, det behöver man göra om och göra rätt. Så att alla de här flosklerna när Petra Lund pratar om och är jättestolt om, 30 stycken har gripit nu och du har fortfarande 10 000-tals minst kvar. För att jag menar, hon erkände ju också i den här konferensen hon hade om de här 62 000 att det kan vara toppen på ett isberg. Ja, så att det här är ju just frågan, ska svensken vakna av vad krävs mer innan man ställer krav på politikerna att faktiskt avgå så länge de inte tar rätt åtgärder för att lösa det här. Vi kan inte ha kvar de här människorna. Polisen är ju undertal och det är minst 3 gånger så många gängkriminella som det finns polisanställda. Då är inte alla 20 000 eller 21 000 poliser ute på gatan. De sitter och trycker i sina polishus. Och man klarar inte av det här, och hur mycket man än nu på TV4 har liksom en ny serie om frontlinjen där man får följa polisen, så blir det ganska bra, tänkte jag när jag såg ett avsnitt bara för att se hur de gör det. Det är väldigt naket framställt och poliserna i serien där håller ju inte tyst, utan även de som har undvikit fri media får ju se verkligheten nu när man tvingas producera sånt här även på 4:an. Ja, återigen, tack ni alla, och nu, ja, vi behöver kämpa vidare och peppa varandra och dela och sprida sunt förnuft.
Men jag har varit med i det här, jag har sett våldsutvecklingen och det är därför jag valde att göra en liten resumé av vad jag varit med om och sett. För jag har ändå träffat de här människorna som var med i de första kriminella vågorna här. Och fattat efter att jag varit coach på anstalter och sådär också hur de funkar. Och det är små rädda pojkar som bygger ett stort skal och sen så begår de våld för ära och berömmelse. Och sen så avslutar de sina liv tidigare. Och det är ju så att man idag har en total brist på empati. Det fanns ett mer hjärta förr, hur konstigt det än låter. Man höll inte på och drabbade oskyldiga, utan man drabbade varandra, kriminella mot kriminella. Nu har man ett helt annat modus och det här är, oavsett vad man säger, ett importerat problem. Tack för att du har tittat och jag önskar att du får en bra start på veckan. Sköt om det. Hej.